بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. Sanningens stund skall komma. الحاقة. Vad betyder sanningens stund? وما أدراك ما الحاقة. Och vad kan låta dig förstå vad sanningens stund betyder? كذبت ثمود وعاد بالقارعة. Stammade Thamud och ville inte tro på det dundrande slaget. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. Thamudenerna begravdes av ett jordskalv. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. Och vad stammen Ad beträffar utplånades den av en piskande stormvind med iskyla. سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما. فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. Som han lät rasa mot dem utan uppehåll i 7 nätter och 8 dagar. Där kunde man se människorna ligga utsträckta på marken som urgröpta palmstubbar. فهل ترى لهم من باقية. Kan du nu finna några spår efter dem? وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. Och fara och folken som levde före honom och människorna i de ödelagda städerna bar alla på en tung börda av synd. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة الرابية. När de satte sig upp mot sin herres sändebud straffade han dem med fruktansvärd stränghet. Inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariyah. När vattenmassorna sprängde alla hinder lät vi arken bära er. Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iyah. Den skulle bli ett tecken och en påminnelse för er som varje uppmärksam lyssnare bevarar i sitt hjärta. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ. Och när domedagsbasunen ljuder en enda gång. وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً. Och jordytan och bergen lyfts upp och krossas i en enda stöt. فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ. Den dagen har det kommit som måste komma. Och himlen, som har blivit skör, skall brista. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ. Och änglarna skall stiga fram från alla håll och över dem skall 8 bärare i den dagen bära din herres tron. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ. Den dagen kommer ni att undergå rannsakan och dem och ingenting som ni höll hemligt skall förbli dolt. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَا أُمْقَرَأُ كِتَابِيَهِ. Och den som får ta emot sin bok med höger hand skall ropa, kom. Läs vad som står i min bok. إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهِ. Jag visste att jag en dag skulle kallas att avlägga räkenskap. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَهِ.
Han ska leva salig. I ett himmelskt paradis. Där alla frukter är lockande nära. Han och hans medbröder skall uppmanas, ät och drick av hjärtans lust. Detta är lönen för de goda handlingar som ni sände framför er. Men den som får ta emot sin bok med vänster hand skall säga, ack, om jag ändå hade sluppit se min bok. Och fått förbli i okunnighet om denna räkenskap över mitt liv. Om ändå detta hade varit slutet. Ingen nytta har jag av allt det som jag ägde. Mina argument har mist all styrka. Då skall befallningen ges. Grip honom och slå honom i en krage av järn. Och låt helvetets lågor sveda honom. Kedja därefter ihop honom med andra syndare i en kedja vars längd är 70 alnar. Innahu kana la yu'minu billahi al-'azim. Han ville nämligen inte tro på Guds höga majestät. وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينَ. Uppmanade ingen att ge den fattiga att äta. فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَاهُنَا حَمِيمٌ. Därför har han här idag ingen vän. وَلَا طَعَامٌ إِلَّا مِنْ غِسْلِينَ. Och får ingen annan föda än sådana motbjudande anrättningar. La ya'kuluhu illa al-khati'un. Som bara syndarna kan svälja. Fala uqsimu bima tubsirun. Vid allt det som ni kan urskilja. Wa ma la tubsirun. Och vid det som ni inte kan urskilja. Innahu laqawlu rasulin karim. Förvisso är detta ett ädelt sändebudsord. Wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Inte ord av en poet. Få är de ting ni tror på. وَلَا بِقَوْلِ كَاهِنْ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ. Inte heller ord av en spåman. Få är de ting ni ägnar eftertanke åt. تَنزِيلٌ مِّن رَبِّ الْعَالَمِينَ. Detta är en uppenbarelse från världarnas herre. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ. Om han som fått uppenbarelserna sig anförtroda hade tillfogat några ord och påstått att de var våra. لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ. Skulle vi ha gripit hans högra hand. ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينِ. Och sedan har skurit upp hans kroppspulsåder. فَمَا مِنْكُمْ
من أحد عنه حاجزين. Ingen av er hade då kunnat rädda honom. وإنه لتذكرة للمتقين. Denna koran är helt visst en påminnelse till dem som fruktar Gud och ständigt har honom för ögonen. Vi vet att ibland er finns de som kommer att förneka den. وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ. Och detta kommer att orsaka förnekarna själva bitter grämelse. وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينَ. Helt visst är den absoluta sanningen. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. Prisa därför din herres namn, omstrålat av makt och härlighet.